Då är det dags för en ny tur med husbilen. Det är väldigt fint i naturen nu. Sennensjön, här flöttade man timmer för. Inte mycket som slår den här solnedgången. Det blev en vacker skogspromenad på ungefär 3,5 kilometer. En liten del av Blekingeleden. Aldrig varit här förut. En rejäl rotvälta, kvarlämning efter stormen Gudrun. Lite halvvilse i en kohage, men det är tur man har kompass i telefonen. Och en kohage till och ja, till slut så hittar jag tillbaka. Avsluta besöket i naturreservatet med en liten flygtur.